Så hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag så tänkte jag göra något som jag inte gjort förut. Jag tänker läsa upp lite spökhistorier typ. Ja, med Torpa stenhus kommer det handla om. Så jag hoppas ni gillar videon. Så hoppar vi rätt in i den första historien. Jag kommer läsa upp ett par. Vi börjar med gravfrun. Gravfrun ska sägs ha varit en dotter till någon av borgens herrar för länge sedan. Hon ska ha blivit förälskad i en av fångarna som borgens herrar hade tagit med från Danmark på den tiden. Men när kungen eller borgens herrar fick reda på detta så blev han rasade och dödade och avrättade fången. Detta gjorde gruvfrun sur och hon dog av sorg. Eller hon blev sjuk av sorg så att hon sedan avled inom kort. Och hon, det sägs att hon inte har fått någon ro utan irar nu runt i slottets salar. Och nu de vita hästarna. Det sägs att när en ägare till Torpa stenhus är nära sin bortgång så ska den se fyra vita hästar dra en ståtlig vagn till Torpa stenhus utanför ingången. Där stannade den ett tag och sen körde den bort igen. Nu den inmurade flickan. Det sägs att det var en ståtlig riddare som bodde på borgen för länge sedan. Varav denna hade två döttrar. Den ena hade varit på en resa till Danmark och när hon kom tillbaks så sa hon att pesten hade slått ut i Danmark. Detta gillade inte riddaren och lät dem mura in sin dotter levande. Sen pratade den andra dottern med henne igenom väggarna. Hon fick ingen mat, hon fick inte någonting så hon fick dö där inne. Detta, hon fick ingen ro. Så hon irar nu runt i slottets tomma salar. Gustav Otto Stenbocks första son. Förstfödde son. Under tragiska omständigheter drunknade i brunnen bara 3 år gammal. Sen dess har han vandrat i slottets stora salar. Det sägs att besökare, framförallt damer, har sett en liten blek pojke. Gammaldags kläder runt i slottets tomma salar. Greve Gustav Otto Stenbocks. Även Gustav Stenbocks så far spöke i slottet. Det finns ett porträtt i en av salarna på greven. Om man ställer sig under det och ropar på det så sägs det enligt sägen att allt ska börja skaka och ingen kan stå upprätt och alla kommer falla till marken. Men det var de berättelserna jag hade idag. Fina bilder jag hittade, va? Gilla, kommentera, dela och prenumerera. Och slå i ringklockan så att ni inte missar någon video. Så syns vi imorgon. Imorgon börjar min skola. Så det kanske kommer en lite sen video då. Men ja. Ohoj!